Tjena, tjena och hjärtligt välkomna till ett nytt Lucky Islands avsnitt på Cupcraft. Hallå! Hallå! Nu kör vi din favoritbana, av dem alla väl? Nej. Det går alltid så bra för dig på den här banan. Nej, jag fick ändå först. Vi körde banan Yeti. Jag fick dyrsvärd. Jag fick... Jag har stentums dyrsvärd och två ändå. Vi kör ändå först. Jag köpte en tresvärd. Ja, men det är dyrsvärd. Det är sånt jag också har. Så där började vi bra. Ska vi slakta den här jäveln? Nej, vänta. Max, bygg ett par byxor. Va? Jaha, okej. Okay. Bygg ett par byxor. Här har du två diamanter. Ska du bygga ett par skor också? Tack. Döde min lilla djur. Nej. Nej. Nej, du sa ingenting. Det... Här har du en till sån här, by the way. Nej, men jag har... Vi ska de ha? Hejdå. Nej. Här är mitten. Har du pickaxe? Ja, sten. Men det hjälper inte. Jag har ett järnblock nu. Här, ta mat bakom dig. Det hjälper mig visst med stenpickaxe. Här är ett järnblock till. Bakom dig. Va? Till craft och så satte jag lite plank. Vad ska jag göra med den? Oj, här. Men... And a bird! Det sprängs. Det sprängs, jag har sten till oss. Ska jag... Men bak... Men det var... Gör det bara. Vad fan, det sprängs så mycket. Jag har jävla massa snöbollar. Andreasvärd. Ja, ditt crafting table. Och jag har massa skit i mitt inventory. Men... Det är det ju ändå. Jag har järntools. Jag har enderpearl så jag kan ju... Oh my god, vad mycket damage det gör! Jag tar det här järn. Två pilar och jag har fyra ettan. Har du gjort något med järn? Det kommer gubbar! Jag gör med chestplate, nu är det så. Alltså han är precis bakom dig. Jo tack. Nej, jag missar honom, vad fasen. Jag har ett lite liv, jag måste fly. Över dit flyr vi. Jag tar honom. Jag har ett lite liv. Ja, men du kan komma hit igen. Nej, det kan jag inte. Inte. Det jag skjuter honom på. Är det. Det kommer gubbar till mig nu. Men jag har... Var är du? Jag har sharpens... Det är så. Men hur fan så kommer du dit? Jag enderpearlar mig! Va? Han sa inte mig. Tjuv var han. En död. Det där var mest panik enderpearlar. Okej, de är inget lag. Vi ska vinna denna. Jag har järn. Ni är järn. Vad gör du, Max? Ska jag låta... Kan du klara det där själv? Han är död. Det kommer till! Var? Bakom mig! Ja. Var är han bakom mig? Okej, där. Men du är jättedålig. Ja, jag tror vi har lite liv. Okej, nej, för mig. Det höll på att fräsa tröjor här. Nej, skit i tröjorna. Vi ses i nästa match istället. Ja. Då var vi tillbaka på steampunk. Det känns som jag är på att kräkas. Det är en bra clickbait, men det är inte mysigt för dig. Nu fick vi en som vi inte vill ha. Vi har... Vadå? Ja, jag fick diamants då. Ja, det var en... nice! Då kan du göra en diapikax. Jag fick ett till diamants då. Det är ju väldigt trevligt. Jag fick en diamant och en stening som en kista. Men vad fan är det här? Du kan ta stensvärd, diamantsvärdet. Okej. Okay. Det är ett stensvärd, ett riktigt diamantsvärd. Jag har stensvärd. Innan du går ner. Jag hade sån tur och så fick jag en häxa. Kan du medans en häxa flyga inte? Okej. Här, ta. Amen! Nu fick jag en häxa. Vad ska jag ta? Ska jag göra en chestplate eller? Nej. Nej. Eller ju. Eller nej, jag har inte en chestplate. Nej, vad ska jag göra? Är det för sent? Nej. Gör en chestplate. Men vad fan? Nu kan kakan köra lite. Ja, men det är... Lite sent. Har du inte gjort pickaxe? Nej, du, har du tagit jämnbaka den då? Nej, vad ska jag kunna göra det? Okej.
And a pair! Så vi behöver inte bygga oss. Ska man behöva göra allting själv här? Gör en diapick, ta diamanterna, vi sticker till mitten. Diapick? Jag har 2 diamanter på mig. Vad ska jag göra diapicken av, tänkte du? Jag tänkte vi skulle in i mitten och hugga diamanter. Men jag har 2 diamanter på mig. Ja, men ta en sån! Ja. Men så jag har ingen diapick. Nej, jag har okej. Okay. Herregud, Max. Ibland. Ibland. Sometimes I don't even. And you know that if I don't even, then I don't even. Jag fixar lite block som är helt onödigt. Det här var en referens till en viss halvkänd person. Halvkänd? Om ni vet vem det är så kan jag skicka 100 spänn till. Är det så pass svårt? Alltså, det är en YouTuber som har typ 30 000 prenumeranter. Han är 60 eller 70 nu. Men du ser bara Pär. Jag ska inte prata om det vi pratade om innan. Nej. Alltså, det är nog henne i mitten. Så. Ja, men nu sticker vi till mitten. Okej. Okay. Eller vänta, har du inte några diamanter på dig? Nej. Jo, jag har en. Kastar den på mig. Kastar den på dig? Gör inte det ont? Nej. Jag har blivit med om. Har du någon järn? Nej. Nu kommer den hata mig för detta, men jag hatar det ändå, så... Ja, så det jämnar ut sig? Ja, precis. Nej, men det är här. Nej, okej, okay, never mind. Inte här då, utan där borta. Där ramlar byggblocken. Sikta där jag siktar. Nej, alltså jag sitter fast i en block. Ja, du får gärna gå ut. Gå vänster, höger. Akta ja. Hål där. Ja, exakt. Akta hål där, så fan. Här. Okej, okay, men det är en full D-armor snubbe där. Där. Men vi klarar honom. Ursäkta? Vi klarar honom. Det är lugnt, Max. Det är lugnt. Kolla, bara följ efter mig så är det lugnt. Mm. But, 'cause I know all the tricks. 'Cause I can get to you. Här är byggen gubbar borta om någon pilbåg. Nej, det har jag inte. Do you need some assistance? Yes, please. Hon kommer gå på mig. Kolla, ja. Ursäkta, jag får äta. Nej, alltså jag har halva livet, så jag vill träda det här som assistans. Du kan inte lämna sånt där på golvet. Why do you hack? Jag vet inte. Vill han pil? Don't... Vänta, I don't know. Jag har skithörn här. Jag har 7 diamanter på mig. Jag tänkte skriva honom fortfarande kvar, tänkte jag länka eller skriva i YouTube-kanalen. Så att de kan se på oss att vi inte hackar. Exakt. Istället skrev jag bara, jag vet inte varför jag hackar. Okej. Okay. Mm. Håller du lite koll? Han där gubben tar vi nu, okej? Okay. Vilken gubbe? Den här gubben jag springer på nu. Jag slår honom med en kyl bara. Jag sköt ner. Va? Du klarar han själv, ja. Jag har ripp lapp i som fan, så man... Fan, där. Ja. Eller som han är bara ett fan, vet vi inte. Ja. Vill du ha dias, vad är det du har? Nej, du vet, jag har nästan full dias. Ja. Vill du ha dias, vad är det? Här har du. Nej, jag... Var ska vi? Dit ska vi. Är det någon? Bygg. Men fuck, jag har inga enderpearls. Synd. Det är 2 personer. Aj fan. Jag har 2 byggblock. Nu dör jag. Jättesmart. Ibland, Max. Ibland. Nej, eller den. Men jag kommer dö här nu, va? Eller? Nu tar han själv upp. Nu dör båda 2. Nej, jag kom på sån. Jag slog han i luften, jag dödade han i luften när vi föll. Så jävligt episkt ut. Nu är de 2 kvar och de har bara hjärnor. Och
Hej, har Noj sett att det jag skrev? Ja, det har du. Skrev hon det i Discord eller? Nej, i chatten, men jag kan inte svara i chatten. Nej, skrev jag i Discord bara. Ja, men då måste jag ta Boo. Ja, men gör det. Var är de? Där är de. Hjärtus ser dem. De har bror över, så varsågod. Har de full hjärna då? En har och den andra har bara läder och hjärnsvett. Då ser jag. Varför kör du inte? Det har också en prydmålig. Men du har ju kyl. Mm. Faktum, de har bara två skott kvar. Jag missar. Episk fight! Spade! Spade var en jävligt bra anfallsmetod. Det kan jag fan hålla med om. Okej, okay. Jag ska få förbläppar. Vi kör en tredje sista. Okej, okay. Bra. Ja, sista matchen för idag blir Tokyo. Och det är inte bra. Ja, det var precis det jag menade att säga. Exakt, en kavaje börjar där, har du sett den någon gång? Nej. Jag har byggblock. Ja, den har jag sett. Jag har vatten. Jag har fått en Tourette Alcazub och Obsidian. Det är ju nästan det bästa man kan. Och jag fick en lava. Ja, men då kan jag åtminstone använda Tourette Alcazub till någonting. Ska jag blocka lava? Vad är det? Nej, Tourette Alcazub. Jag använder inte det enda, det är en bra hand. Ja, okej. Okay. Byggblock. Jag fick dock Sharpness 1 svärd, så jag bygger en tröja. Okej, du kör lite så, gör du. Mm. Och så jag har en yxa. Jag har en järnyxa. Ja. Då kör vi triam... Men bygger inte byxor. Nej. Bra. Bygger bara något att slå med. Där har du bröd. Sån där. Varför gjorde du tvärtom till? För att jag inte såg den. De kommer de eller? Ja, en av dem kommer här. Mumsigt. Gå inte ut där. Här kan man faktiskt stå, för här kan man handla. Här vet jag inte om det är lite säkert. Okej, bra. Nu är det bara stanna tangenter på honom. Okej, han skickar bron. Ah! Jag har ett sharpness 3 svärd till dig. Ja. Jag bygger mig till honom. Ja. Jag tar min egna väg. Han hoppar ner. Vänta, jag hoppar inte ner framför honom. Nej, men jag försöker slå honom ner. Kan jag inte bara blocka in honom? Ja, men det är ännu värre. Där var du något väldigt dumt. Nej. Som tur var jag där, så säger vi dig. Ja, det är faktiskt kultur. Här, du ska ha det. Tog de maten här? Nej. Tack för det. Någon ender på det sätter mitt. Jag hoppas inte att jag var nära mig. Nej, men du har ön till höger om oss. Så nu är vi kavaj i början. Jag inte det. Han är här, kom hit. Hur kunde jag ta så mycket där? Okej, kom inte. Jag tänker inte komma dit. Softis här. Jag har 4,5 hjärta. Jag har 4 hjärta. Han sprang tillbaka. Kallas skydd. Kallas överge sin kompis. Ja, men vad fan ska jag göra? Springa vidare på ön. I will survive! Nej. Är de med? Det tror jag inte med. Tyvärr. Va? Jag tar en kyckling efter dig. Jag måste ju ta en tumnaga där. Kavaje började! Så. Det är någon som går i trappan här. Är det en hörna här upp och ner? Ja, dinnerbone. Okej, nu kommer jag förstå det här. Hej, softies! Varför slår du på honom med en sharpness där? Vad gör bron bara? Vänd om hem nu.
mycket för mamma! Mig. Jag vill inte dö! Jag springer! Nu dör jag! Åh, vad ska jag ta vägen? Vad ska jag ta vägen? Du blev så outplayed av den där gubben. Ah, fuck! Ja, men det där får faktiskt vara allt för idag. Tack så mycket för att ni har kollat på Dagsläkare eller någonstans. Tumma upp nu om ni gillar det. Glöm inte att prenumerera för jag har pratat så här snabbt. Så ses vi på tisdag. Ha det bra, så ses vi då. Hej då! Hej då!